Nu har vi fått vårt sågstativ. Bosch GTA 3800 heter det. Och jag tänkte visa lite hur det fungerar tillsammans med vår såg. Ja, den här filmen ska ju handla om själva sågstativet, Bosch GTA 3800. Men först vill jag säga, för er som är intresserade av sågen, så finns det en speciell video för där jag går igenom den. Och jag länkar den videon om sågen sist i det här klippet, så du kan trycka på ett kort där för att komma vidare till filmen om sågen. Men om vi tänker oss att prata om det här sågstativet, så heter det Bosch GTA 3800 alltså. Och har lite finesse. Vi köpte till här nu hjulsats, vilket gör att vi kan bara lyfta här och så kan vi rulla hela paketet så här. Vilket är väldigt smidigt, för sågen väger nästan 30 kilo och stativet väger 22 kilo. Så ungefär 50 kilo tillsammans väger det här. Så då är det smidigt att kunna rulla in och ut det beroende på hur man arbetar. Och för att sätta upp det då, så finns det bara en liten spärr här. Så kan jag vinkla ner ben. Likadant spärr på andra sidan här på det benet. Så. Och så går jag över till andra sidan här. Själva benen låses fast med en liten fjäderbelastad sprint här. Så det är ett läge här i transportläget. Och så finns det ett hål här nere för när det ska stå upp. Så nu lossar jag båda benen så att de är redo. Och så lyfter jag här. Och så kan jag fälla ner benen. Så. Och så. Och sen så står det stadigt. För att få bänken i våg så finns det här ena benet, så att man kan skruva och justera det så att det hamnar i våg i höjdmässigt då. Så jag kanske ska ta in det lite här. Sådär. Själva såget monterar man snabbt på bänken. Det följer med två skenor som man skruvar fast sågen i. Så det går att skruva fast andra sågare än just Bosch såg i det här sågstativet. Trycker man bara på en liten röd knapp där. En liten röd knapp där. Och sen så är själva sågen här lös, så att jag kan helt enkelt ta väck den från sågbänken om jag vill. Och så är det ett snabbfäste då, att jag bara låser fast det här. Så sitter sågen fast i bänken igen. Och nu är det så bra då alltså att det är hjul på denna, så man tar inte väck den ifrån sågbänken. Och med hjulsatsen så var det med ett stopp här som gör att inte sågen absolut inte kan kana i längs med sågstativet när man kör det med hjulet och har den här sidan längre ner, så är det extra skydd att det inte ska kana iväg. Sågstativet klarar 250 kilo. Man får väl tänka på att sågen väger nästan 30 kilo av det, men det är ändå klarar att bära mycket. I båda ändarna så finns det såna här stödrullar och ett stopp som man kan dra upp eller sänka ner så. Och det betyder att om du har ett stycke som du vet en viss längd, då kan du fälla ut den och så kan du bara stöta arbetsstycket, ämnet, emot här. Och så kapar du så att du får lika långa delar på alla. Och så kan du bara skjuta ner dem om du har något längre. Och det går att justera längden genom att föra ut den här. Och det här extra stödet går att föra ut ganska långt faktiskt. Hoppsan. Ja, det går ut så att istället för den 1,57 som bänken är i sig, så får du en längd på 387 cm, vilket är ganska bra. Och så kan man ju justera sågen lite i sidled beroende på hur man arbetar med de här bitarna. Ska man ju tänka på att ju längre ut man tar det, då klarar det ju mindre vikt på de här stödrullarna. Det finns faktiskt extra ben att köpa till här som man kan sätta fast och få extra stöd ner så att det klarar mer. Och så finns det en ratt här för att låsa fast själva den här. Och man kan justera höjden genom en
ratt här på andra sidan som gör att jag kan justera den i höjdled och ställa in det så att det passar med höjden mot den sågen som du har på din bänk. Bara lossa lite där ihop så är allting ihoppackat. Om man inte har hjultillsatsen till sågstativet så finns det ett bärhandtag här. Om man liksom vänder på bänken, tar väck såget och så kan man bära själva stativet här i det här handtaget. Här under så finns det också en liten spärr och då kan jag trycka fram ett verktyg här med en liten bitshållare här så jag kan vända så att jag har allting som jag behöver för att justera grejer på sågstativet. Och så när jag är färdig så sätter jag bara tillbaka den där. Nu har vi visat hur sågstativet Bosch GTA 3800 fungerar. Vill du veta hur sågen fungerar så kommer det snart ett kort här i slutet på den här filmen. Gilla gärna klippet om du tyckte om det du såg och prenumerera gärna på kanalen. Och efter att du har tittat på filmen om själva sågen som kommer länka till kortet här så kan du alltid titta på alla våra andra filmer. Och så går jag och kör in sågen så länge och säger hej hej från Sundhult.